Vad skulle du säga är de största utmaningarna när det gäller integrationen? Jag skulle säga att en av de stora utmaningarna är att bilden vi har av att svensk integration inte fungerar stämmer faktiskt inte överens med hur det ser ut i verkligheten. För det fungerar faktiskt väldigt bra och Sverige hamnar i topp i internationella jämförelser. Det betyder inte att vi inte har saker som vi måste jobba med. Till exempel så är det jätteviktigt att inte förändra reglerna så att människor inte kan få permanenta uppehållstillstånd och att inte heller försvåra för rätten till familjeåterförening. För vet man att man får stanna i ett land, får permanenta uppehållstillstånd och vet man att ens familjemedlemmar mår bra och också kan komma till Sverige, då kan man etablera sig på ett annat sätt och på ett bra sätt i det svenska samhället. Har man den tryggheten kan man gå vidare. Lever man fortfarande i osäkerhet så är det väldigt svårt att komma in i samhället. Röda Korset lyfter ju vikten av språkträning för asylsökande. Varför är det viktigt för integrationen? Språket är ju nyckeln till att komma in i det svenska samhället. Det är med språket som du kan ta till dig ny kunskap, samhällsinformation och få kontakt med människor du behöver ha kontakt med för att kunna etablera det på ett bra sätt. Och därför är det viktigt att man får tillgång till svenskundervisning direkt som asylsökande, sen SFI-undervisning när man har fått sin bostad för en längre tid så att säga. Och det Röda Korset kan göra, det ser till att vi har kompletterande språkträning med samhällsinformation och så vidare. Men språket är nyckeln till att komma in i samhället och det skapar också egenmakt och en känsla av trygghet. Vad tycker du stat, kommun och myndigheter kan göra? Ja, mycket se till att leva upp till de krav man redan har på sig. Det är naturligtvis en anspänning för många när vi nu har under en längre tid haft många asylsökande. Men se till att leva upp till de åtaganden man har. Sen tror jag också på att öppna upp mot en samverkan med civilsamhället, med frivilliga organisationer. Och se till vad kan vi gemensamt göra för att underlätta i etablering och integration i det svenska samhället. Det är inte en aktör som kan lösa det. Där måste vi alla jobba tillsammans. Och vi ser från Röda Korsets sida att många vill. Det är många som vill engagera sig i våra frivilliga verksamheter. 80% av svenska folket är positiva till att vi tar emot asylsökande flyktingar och har en hög andel invandring. Och den positiva bilden ska vi ta tillvara på och få fler att engagera sig.